Varför har de en jättestor sax? Man ser att det är papper. Vi kan gå till den här. Jag tycker det ser ganska coolt ut. Alltså, som att han kommer ut från typ så här vuxenlivet och så ska han gå in i sitt gamla barnrum eller något. Jag kommer ihåg den första bilden som jag såg från Erik Johansson och då kände jag att det där är ju någon form av magi egentligen. Det jag tror attraherar människor som tittar på Eriks bilder är att de är så komplexa och stora att det är som en hel värld som man försvinner in i. Man får verkligen tänka till i vissa bilder och när man tänker till det är också då som man kommer kanske bilden närmare och vad som vill sägas med den. Det är lite grann som en saga kan man säga som ska berättas. Jag försöker alltid fånga en idé snarare än ett ögonblick. Verkligheten kanske är lite för tråkig på något sätt. Det finns så mycket fantasi och så mycket idéer liksom, och så mycket saker man kan tänka sig som inte finns där. Känslan i mina bilder ska på något sätt vara som att man tittar in genom ett fönster till en annan värld. Att det känns som en värld som liknar väldigt mycket den världen vi lever i, men att den på något sätt skiljer sig ändå och har ett surrealistiskt element på något sätt. När man tittar på hans bilder så drömmer man sig verkligen bort. Man känner att det här vill jag också kunna göra. Nästan alla hans bilder visar någonting som vi inte är vana att se. Nästan alla är någon typ av tankevurpa eller en tankekullerbytta. För mig som fotograf så vill jag ju verkligen veta hur han har gjort det. Jag har alltid gillat liksom att rita och måla ända sedan jag var liten. Att man börjar med ett vitt papper och att man försöker fylla det med någonting från min fantasi på något sätt. En skiss blir ju ofta betydligt enklare representation av verkligheten än vad ett fotografi är. Det är enkelt att bara skissa ett landskap med lite kullar och något litet hus och sådär. Men att hitta en plats som verkligen representerar det är ju ganska svårt. Fast jag idag nu då bor i Prag och även har bott i Berlin, så jag har inte bott i Sverige riktigt sedan 2012. Så är det ändå på något sätt, jag kommer ständigt tillbaka till de här platserna där jag växte upp. Jag tror att det som skiljer Eriks bilder från den typen av bilder som vi överöses av ständigt, det är att hans bilder både har en direkthet och ett djup. När jag var liten så jag läste väldigt mycket barnböcker och det var dels väldigt mycket Pettersson och Findus. Jag tittade väldigt mycket på bilderna och försökte fundera ut egna berättelser kring vad det var som hände i de här världarna på något sätt. Och det är väl någonting där som jag även försöker återskapa i mina egna bilder. Jag vill inte riktigt att man ska kunna säga var en bild börjar och var en bild slutar, utan att skapa den här illusionen av att det är en plats som finns, men ändå vet ju betraktaren att det kan inte finnas. Normalt sett så ser man ju egentligen bara slutresultatet, den färdiga bilden. Och det som göms bortanför det är ju processen där bakom hur det har gått till. Och den kan vara väldigt lång. Och det är det som är så häftigt att kunna se här. Ja, det ska bli väldigt kul och intressant att det här blir något helt nytt för mig att jobba på det här sättet. Att se hur man kan coacha någon och se vilket utbyte det kan ge och se om man kan dela med sig av sina tankar och den erfarenhet jag har av mitt eget bildskapande. Jag har ett litet projekt också. Jag tänkte det skulle vara intressant att göra någonting med stjärnor. Och då tänkte jag på att det kanske skulle kunna vara någon som plockar ner stjärnor från himlen. En pincett. Jag gick till en svärdsmed här i Prag. De gör lite allt möjligt sådär. Och jag frågade om de kunde faktiskt kanske göra en pincett till mig.